Så här är på plantagen för att välja jord. Och det finns ju hur mycket jord som helst. Kolla bakom mig. Det är liksom, det är all möjlig jord. Jag vet inte hur man ska kunna välja. U-jord hade jag tänkt ha överst. Sen så tar jag trädgårdsjord, så utfyllnadsjord i mitten. Och så under för att bli lite gödsel och lite annat. Sjukt arg i handen idag om man hade ner. Så vi byter hand sådär. 10 stycken för 199 spänn. Och inte bättre med den handen. 10 stycken för 199 spänn. Känns ju helt okej. U-jorden kostar 100 spänn styck. Jag vet inte riktigt vad skillnaden är, om jag ska vara helt ärlig. Det kanske någon kunnig människa kan berätta för mig. Så det ska jag fylla mina pallkragar med. Sitter jag i bilen efter att ha kört massa jord fram och tillbaka. Och inser ju ganska snart att alltså det ryms väldigt mycket jord inom pallkragar. Så vi får se. Jag var på Baus och kollade. De hade ju som alltid massa olika jord de också. Se vad det blir för någonting. Jag ska börja med att fylla en pallkrage för att se hur mycket jord det faktiskt går åt. Jag vet, det står så här, en pallkrage 200 liter. Vi får se vad det blir. Så jag tänkte jag börja där. Okej, ska vi se här. Jag var på plantagen tidigare då. Köpte jord. Här är resultatet. Där är resultatet. Två pallkragar på varandra. En och två. Ja, ni ser. Det blir det här. Och ganska mycket annat. Kolla. Åtta säckar jord. Och en halv säck med gödsel. Hissa mig. Ja, ni ser, medhjälparna alltid med. 10 säckar för 200 spänn. Så det kostar typ 200 spänn att fylla en sån här. Och det betyder då att jag har ju tre till att fylla. Så att det är lite 200 spänn per låda. Typ ish. Eller 170 blir det väl. Per låda. Som det kostar att bara fylla med jord. Sen var jag där också. Ni ser de där. Mer pallkragar. De här behöver ha ytterligare ett lager med pallkragar på sig. Men annars så funkar det helt okej. Eller ja, funkar. Jag har ingen aning om vad som funkar än. Men det börjar rota sig. Det börjar komma lite skott in i miniväxthusen. Och där känner Ninja också. Hej Ninja. Det börjar komma igång liksom. Så vi bara köra på. Dessutom borde jag klippa mig. Nåväl. I övrigt så har ni min... Alltså inte min baktida, men baktiden på huset som ni ser. Så här. Det här ska också bli någonting så småningom. Men jag säger inte vad. Jag tänkte inte berätta det till familjen heller. Sen har jag en grej här. En liten extra reservdel. Ja, ni ser. Det är sådana här tak. Korrigerat plasttak. Den tänkte jag bygga tak till lådorna. Så man får någon form av så här. Nu medan plantlingarna är lite små. Så kan det bli lite. Kan det bli bra tak på det. Så kan jag ta det där spillvirket som har liggande sen tidigare projekt. Ja, precis. Och bygga någonting av. Just idag har ingen skruvdragare hemma, men det får man fixa sen här framöver. Det är ingen jättebrådska med förordning där heller. Så det är väl allt från odlingslandet idag. Hej upp!